Ja, nu är det igång. Här dunkas det vilt i alla montrar så det är lite jobbigt med intervjuer. Men vi kör ju. McQuires, ni vet de som är bra på att putsa bilar. De sponsrar ju många fina byggen hemma i Sverige också och det gör de här med. Och gissa vad jag hittar här. Jo, en muskelmarscha minsann. Alltså det är väl inget fel på en Mustang GT heller, någon form av specialbygge. Men kolla här va. Jag har faktiskt sett den här röda grisen på Instagram och sådär. Jäkligt coolt och påkostat bygge som en firma som heter S-Club i Los Angeles har byggt. Alltså jag är grymt imponerad. Den är ju mycket mer racing liksom. Och ni ser här, de har kört hela inredningen. Jag tror att det är C63 de har byggt på. Väldigt tjusigt tycker jag. Alltså, jag älskar ju min muskelmarscha, men nej, det här är ett annat koncept. Det här är ju en racingbil liksom. Men man får väl lite idéer. Jag kanske skulle ta turbomarschan till Henke och göra en turbomarscha massering av karossen med honom. Eller vad säger ni? Tar och kollar lite på detaljen här. Breddat, dörrarna också, precis som på muskelmarschan. Och sen ett lite annat koncept på framändan. Mer som originalgrisen va? Kan man säga. Och sen så fuskar ju de då och säger att det är en 6,3, men det är det ju inte. Nej, den är jävligt, jäkligt grym. Ja, alltså en muskelmarscha-kusin. Och så ytterligare en, fast kanske mer en syssling. Det är samma S-Club i Los Angeles som bygger om bilar. Och de har ganska mycket samma idé som muskelmarschan. Hela chassit och rubbet från en modernare bil. Och det här då, en 300 SL, där är nog karossen mer eller mindre handbyggd. Vi kikar lite på den. Snygg är den i alla fall. Avundsjuk blir man ju. Ja, ni ser, jag tycker den här, alltså det är låg odds här att jag tycker att det här är ett coolt bygge. Men det är ju mer, alltså man ser ju tydligt att det är en modern bil. Man har liksom inte försökt att dölja, precis som på den här röda grisen som S-Club har byggt också. Så ser man ju att ja, men det här är en moderniserad bil. Och jag gillar det. Alltså jag är fasen. Är det någon som inte skulle vilja ha den här bilen? Men jag tycker det är jäkligt, en jäkligt cool, snygg och ashäftig kombination på restomod och nybyggd bil. Eller gammal bil med modernt chassi. Och detaljarbetet är fantastiskt alltså. Otroligt fint. Kanske få snacka med, jag har ju en kompis där nere i Skåne som gör glasfiber 300 S. Eller kanske, det här kanske är nästa projekt. Vi får väl se. Men vet ni vad, nu när vi ändå rullar så tänkte jag att vi kan gå över hit till en kändismonter. Jag var ju här, när, jag vet inte om ni tittade när den här förtitten så såg jag den här Corvette C1 eller vad man nu kallar den för. Som stod och jag undrade om den var nybyggd eller kustad. Det var ju Kindig Customs då. Och nu har de öppnat den och det är så här. Man kommer liksom inte riktigt åt kändisbyggarna här. För att de har ju pressagenturer och långa köer och sådär. Men Kindig har några riktigt sköna två Corvetter. Och sen den här 356an som är grymt fint renoverad och ombyggd, men ändå ingen så här, alltså ändå originalmotor som är byggd ordentligt. Och sen de här två fantastiska Corvetterna. Det är mycket att titta på. Men nu öppnar det snart och ni ser, det kommer att bli trångt här idag. Well, you know, you're legit. You built this car. Come on. So I saw this car yesterday, and I did like a quick walkthrough, and I said, yeah, this is just about the coolest car. Tell me, Chris, where are you from, and what's the whole idea with this? I'm out of Brooks, Alberta, Canada. The customer that owns the car, or the truck, brought it to me. Or we had an interview February 15th of this year. He had the cab and an idea. Okay. So I had about a 15-minute chat with him.
figured out what he was looking for. So I took the cab home, put it on my garage floor. This started as being built in my garage. Brought me the tires. His only things it had to have is it was a Willys cab, and it needed to lay frame on 35-inch tires. So from there I started, I built the whole frame. It's all 2x4, 3/16 wall square tubing. Built all the suspension. The truck, when we originally started the build, was gonna get box linered with a small block in it. Mm-hmm. And as you can see, we went a little farther than that. Yeah. 502 now, 540 horse, Tremec 5-speed in it. Ooh. 14-bolt GM in the rear end. It's all 3/4-ton style running gear, so it can take a beating. Okay, but the stats are beautiful, but what was, when you talk to the customer, you can go to shows with this car for 10 years without, you know, everybody's going to want to see it, but what does he want to do with it? Does he want to drive it? He just wanted, he's been trying to get someone to, he's had this vision for this car for, like he said, 10 years, mm-hmm. and everybody told him it couldn't be built. So he just wanted a Jeep that had all the off-road touches and parts, but offended everybody. So I'm offended in the best way possible. Because it doesn't make sense. He's more like talking with Aaron Fleming, the guy that owns it. Once we started it, he was monitoring me weekly to make sure we were on the right path. Uh-huh. And then once he realized I knew what his vision was, we just went off the deep end. Ja, det är stort här. Alltså, det har öppnat för 2 minuter sedan. Jag är trött i benen redan för jag har gått runt 1,5 timme utanför. Nu är vi inne i en av de 8 hallarna och här finns någon som heter Hot Rod Rally. Men man ska inte glömma att det här är faktiskt en biltillverkarutställning med delar, tillbehör och sådär. Och nu tänker jag att vi kan kolla så ni får en liten illustration på hur det funkar. För det är ju ascoola bilar, det är ju det vi jobbar med allihopa, vi gillar bilar. Och här har vi en fantastisk pickis. Sänkt, byggd, lackad, breddad. Och det är en Ford 60-tal sådär. Bredvid den, en Lamborghini, någonting, vad det nu kan heta de här. Som också är, som om den inte var bred tillräckligt tidigare, är superbred och sänkt och med coola fälgar. Och sen så en Nissan Skyline minsann, original, alltså den första GTR-en, sådär. Ascoolt bygge, också lågt och sådär. Vem är den ställer ut de här? Jo, DNA Motoring som gör headers. Så att det är så det funkar. Man liksom consignar byggen för att dra intresse till sin monter. Och det respekterar ju vi som gillar bilar, såklart. Så att vi kan gå vidare. Då får vi se lite. Här såg jag en hel något som heter R1 Concepts. Performance Brake Parts. Har jag aldrig talat om. De har inriktat sig på Porsche där, ser ut som, är det 993 eller? Som är grymt breddad och så. Och det här är väl lite nyare, kanske 991 eller någonting sånt där. Också, och alldeles ohemult. Lågt och brett och grön turkost. Och så en 993 till som också är superbyggt. Det kommer bli mycket idag ska jag säga, för att det är så mycket intryck här så att det är svårt att ta till sig. Men jag tänkte också att jag ska se om jag hittar några roliga produkter. Här har vi ett kinesiskt företag som gör skivbromsar tydligen. Och här har vi ett företag som gör generatorer, de är pyttelitet. Och bredvid dem några som gör racingstolar. Ja, det är gott att blanda. Nu tänkte jag att jag ska se om jag kan hitta det som kallas för Hot Rod Alley. Jag tror bestämt att vi har ramlat på den här. Det här var väl ändå skitsnyggt. Nu blev jag lite, kan det vara en Ford 46 cabriolet? I grönt. Ridgeline Lubricants har consignat den här och det är väl deras gröna färg. Jäkligt snyggt bygge tycker jag. Och så vägg i vägg. Så har vi en diesel
vad heter de? Wolf Aircraft Diesel Engine Specialists. Det här var väl ändå en ganska hård beguff, får vi väl ändå säga, va? Jäklar vad cool den var. Stor och fet och mattlackerad och åldrad, och sen så fortfarande med motorlyft på flaket och så. Det här tycker jag var coolt, måste jag säga. Vi letar vidare. Jag tänker att man får gå runt lite här. Så blir det lite ut och in också. Man behöver ha lite paus. Lite kylare. Det känns som vi har ramlat in på får. Ja, här. Hoppos luftfjädring. Och som sig bör så har de såklart en Impala från tidigt 60-tal och en pickis av japanskt ursprung, säger jag. Ja, jäkligt coolt. Alltså oavsett om man gillar eller är intresserad av lowriders eller ej, alltså det här är ju rent konstverk alltså. Gud vad snyggt. Ja, och för er som då inte gillar sånt, utan kanske gillar det lite mer traditionella, vad sägs som en pippigul C3? Och den är byggd av ett företag som heter Top Street Performance, och det sitter väl en härlig rova i den där. Den heter 79 Simon, så jag antar att det är en sen, men då, de sena C3-erna hade väl inga roliga motorer. Var det inte där det var satt någon 350 med 160 hästar eller någonting? Det här är nog lite uppiggat. Och så har vi en korvett till här på andra sidan. Det här är EM-tron från Australien. Det är alltså Maxi SU-konkurrent får man väl säga då, som trogen svensk. Och de har byggt en jäkla cool C2-korvett. Så nu, ja men ni ser, här har vi då hamnat i lite motorstyrningshörnet. Med lite dinosaur, väldigt snyggt. Det kommer att vara så här hela dagen. Alla är ju väldigt nära på och kollar. Kollar vi runt hörnet. Här har vi något som heter Vehicle Tuning Service. De har klimpt in en nyare Porsche i sin monter. Som väldigt tunad får man tänka. På ett bra sätt. Ja, och sen Vinjet. Som gör... Ja, vad 17 gör de? Jag har ingen aning. Om det är fälgar eller ledlysen eller någonting sånt där. Jag kikar ett varv, hörni, och så kommer jag snart tillbaka. Ja, det är precis lika förvirrande som det ser ut. Ni ser det här flygplanshangar stora, och nu är vi alltså i racinghallen. Där är all möjlig sorts racing. Här är lite offroad och där borta är VP Racing som gör motorolja. Och här är Factory 5. Jag har sett de annonserar med och spelar. De gör ju Cobra, jag vet inte om man ska säga replikor, men man kan väl köpa kits också som man kan bygga själv. Och de verkar ha tagit fram lite nya. Här har vi då Daytona Coupén. Men den här, det ser ut som en Hot Rod, Factory 5 Racing Speedster. Och sen så är det då de vanliga kobrorna som man kan då välja med lite olika motoralternativ. Man blir ju lite inspirerad. Tänk en Daytona Coupé med en riktig sjuhelvetes motor. Det blir man väl glad utav. Och sen hoppar vi över här. Här är Hedman.com. Är det min kompis Henriks företag? Nej, Hedman Headers. Jaha, det är ett företag som gör headers alltså. Och de har ju tryckt in en tidig bläser som är rejält byggd också. Det är lite snyggt då. Hörrni, vi tar och söker oss vidare över här. Där står, ser att det är mycket. Här i mitten. Det är där uppe, där, Mothers. Det är det här bilvårdsföretaget som är huvudsponsor för byggtävlingen. Och sen här har vi Motor Trend, det är ju den stora motortidningen. Holly, förgasare, insprutning och sånt. Här har vi
McGuire's och Mickey Thompson, hjul och fälgar. Ja, här är några riktigt galna byggen såklart. Hos Motortrend en 67 Mustang, Pure Power Pony. Står det vad det är i den för någonting? Nej, det står inte. Så jag vet inte om den helt enkelt är 5,0, så det är inte Coyote då. Men det är snyggt. Och så American Racing Torque Class 2-fälgar, riktigt klassiskt bygge. Här har vi en galen Drag Racing El Camino som står hos Micke Thompson. Den kan behöva lite däckspons, tänker jag. Sådär. Ska vi se vad McGuire har inne. Där ute så såg vi, de hade ju sin den här röda grisen, muskelmärsan. Här har vi, ja, det är saker som inte är riktigt avtäckta än. Det blir spännande, men vad är det här då? Ja, det var en riktigt hal bil. Jag kan inte ens gissa bakifrån, kan ni gissa? Vad är det här? Ja, men nu ser man väl linjerna, va? Är det en Cadillac? Ja. Nej. En 59 Chrysler 300E. Ja, den var välarbetad. Förtjänar all uppmärksamhet. Jäklar vilket bygge. Jag är tillbaka på det här som jag sagt förut. Jag är ju kluven till det där klassiska bilar som moderniseras. Alltså jag har ju gjort det, men jag tänker mer utseendemässigt. Alltså en sån här Hemirova under har jag ju ingenting emot. Nej, jag har ingenting emot det här alls. Jag skulle ha den här vilken dag som helst i veckan. Alltså vilket detaljarbete. Helt galet. Får man anta med door poppers. Och så, ja, men det här är inte, ja, det är moderniserat. Det är moderna gauges och så. Men sexväxlad manuell, custombyggd inredning. Och så lite lågt. Man får väl anta att det är luftfjädring då. Ja, den var snygg. Nu blev jag lite glad. Det kommer nog att bli några snygga bilar på den här utställningen. Ja, som sagt, var kända varumärken. Holly, särskild insprutning så för offroad, de har en massa trucks. Här är något som heter Overdrive GV Gearwender som då pysslar med växellådor och slutväxlar. Här har vi Edith Steering Columns. Det är ju bekant i Sverige. Med, de är fortfarande hänger med. Och sen har vi Magnusson Superchargers. Jag har faktiskt... jag tycker de gör bra grejer. Jag hade en sån här på min Chevrolet SSR. Så gillar man ju att de har ett svenskt namn. Men här finns det plug and play superchargers för massor. Ni ser ju då nyare. Här har vi till Lexus och GM lastbilar. Och till Cheva LT1, LT4 och sådär. Och sen här då US Radiator som gör kylare till alla bilar. Tjusig pickis där. Här har vi en lila Pontiac Firebird med på stora hjul och med en jäkla rova i. Och det är då så ett företag som är SSBC som jobbar med bromsar. Och här har vi Borla. Nu är det som gör ljuddämpare. Sådana som man vill ska dämpa så lite som möjligt kanske. Och det här är snyggt, va? En Corvette. Nu jag tvekar lite. Heter den bara... Är det här Corvette C1 liksom? Eller heter den bara Corvette? Det fanns väl en innan. Men lite lätt masserad får man väl ändå säga. Snygg. Och den har då Borla-system såklart. Och kolla här borta så ser vi en jäkla massa människor som står och håller på. Och det beror på att det är just Kindig Customs som är här. Ser ni? Kindig själv står där och visar ett av sina byggen. Och det är Axel Nobel. Det är väl färgen då, va, antar jag. Ni ser, det är en och annan som är intresserad. Det är därför jag bryr mig inte om det där. Ni får titta på deras egna kanaler. Det är ju en jäkla snygg Corvette Coupé får jag säga, men vill ni kolla på Kindig när han pratar så vet ni var TV-kanalen finns någonstans.
Så vi låter honom prata på, kolla några borlabyggen till, en offroad pickis. Jag är faktiskt på väg hit till något som heter United Pacific, för att den här Ford Broncon var väl för jäkla cool alltså. Snygg, tycker jag. March Performance, här har vi insug. Och de här heter Richmond Motive Gear. De gör allt möjligt, slutväxlar och så. Och de har en skeva 55 där. Som ser lite choppad i den, va? Väldigt stiligt byggda. Oj, ja, det här var väl ändå American Retro Steering Wheels. De har tryckt in en Corvette C2 som, ja, det är inte mycket retro det här. Stora fälgar, split windows, och det är en 63a då. Nej, det var jävligt snygg, ja. Då får vi väl ändå ta och kika in vad de har satt för ratt i den. Ja, men det var snygg. Treäkrad trä, klassiker på en klassisk bil, men med ganska modern stuk ändå. Ja, hör ni, huvudet bara snurrar. Det är så mycket roliga grejer att kolla på. Det här är något som heter Anti-Gravity Lithium Batteries. Och de har en Mazda, nej, det är en Toyota, nya Supran, va? Med en sån här rigg för filminspelning på. Det är ju kul. Och här är Penske Racing Shocks som har tryckt in, jag vet inte om det är en 308 eller 328 eller om det är en GTO. Sänkt och breddad, jäkligt cool. Men jag har faktiskt, det här var lite försmak av det jag tänkte visa. Alltså, kolla på det här. Det här tycker jag är jäkligt hårt alltså. Och då är det alltså något som heter Design Engineering som jobbar med Heat och Sound Control Solutions. Och tittar man lite på produkterna här så ser man att det är ljudisolering och det är värmeisolering för turbos. Och värmebarriär då för olika sätt, ja, till exhaust straps och så. Och de har ju då tryckt in den här, alltså helt, ja, det är en långloppsbil tänker jag. En Camaro, ni som kan där kanske kan säga om det är en 67 eller 68 vad det är. Men alltså kolla hur seriöst bygge. Alltså här är frontläpp som både trycker ner och skickar in så jäkla mycket luft det bara går in i motorn som, ja, det är en mittmotor ju. För det måste man väl ändå säga när motorn sitter bakom framaxeln. Och alltså riktigt seriöst. Nu ska vi se vad de har i bakluckan då. Jo, men här är soppatanken placerad